Det är många som undrar hur man gör det perfekta presskaffet och det tänkte jag berätta nu. Jag tar 2 kaffemått grovmalet nyrostat kaffe. Sen slår du på lite mer vatten än du har kaffe i kannan och låter allt detta blomma i 1 minut. När det har gått 1 minut så slår jag på resten av vattnet. Är hushållsvågen framme så ska kannan då väga ungefär 250 gram. Jag vet att det är jobbigt att stå och vänta i 3 minuter, men man kan göra annat under tiden. Men efter 3 minuter så pressar jag långsamt ner. Och där har du den perfekta koppen presskaffe.